Jag tänkte gå igenom hur ni kan ta över era mönsterdelar från Modaris. Det gör jag ju mönsterkonstruktionen, den datoriserade i Modaris. Och när ni då är färdiga till exempel med en modell och har gjort en variant av den, så kan ni ta in de mönsterdelarna i Kaledo och för att sedan liksom jobba vidare med ert arbete. Nu vill jag ju se lite bättre här, så jag tar view och så tar jag zoom to page så jag ser att jag har mina ramar på mitt pappersark. Jag går in i file och så tar jag insert, och här gäller det då att ni letar upp er mapp där ni har sparat era mönsterkonstruktioner. Så alltså, har ni er Modaris mapp. Den kan ju heta lite olika, men ibland brukar vi kalla den för datamönster. Nu ska vi se så att jag hittar min. Tror att det är den. Vad står det där uppe? Nej, den ska inte vara på kurser. Ska vi se. Den är det nog. Jag har lite olika mappar här. Provar vi Modaris. Så där, värsta då. Jag tänkte jag skulle ta in min helskurna klänning som jag gjorde förut och gjorde en variant utav. Sådär. Och då kan ni ta scaling box, att ni klickar i det. Det finns ju lite olika alternativ där, men välj scaling box och så tar vi öppna. Scaling box innebär då att vi måste göra en box. Så vänsterklick och så kommer den fram då. Så där är helskuren. Sen kan jag ju välja lite olika här. Nu tänker jag att jag bara tar in själva 38. Men är det nu så att jag inte vill ha den, jag vill ha en annan storlek. Avmarkera då just the basic size. Och för då är den här klickbar, den här storlek 38. Och då kan man ju liksom välja en annan storlek där om man vill. Men jag tänker att jag tar just the basic size. Någonting man kan göra mer är att om man då tycker att det blir lite för tunna linjer, så kan man gå in på configure och sen så kan man öka upp här. Så jag har ökat upp. Ibland så står det kanske bara ett här. Då kan man öka upp linjerna så att de blir lite skarpare. För det blir så litet det här och då kan det bli väldigt svaga linjer. Sen tar ni load. Och nu ser jag, nu har jag faktiskt produktions, ja men det är lite roligt, produktionssizen. Så att om vi ska skriva ut i helstorlek så gör vi så här, men jag ska försöka ta och göra det här lite mindre. Sådär. Så jag skalar ner den lite grann här, den är fortfarande ganska stor men tar lite mindre kanske. Sådär. Så när jag klickar utanför så kan jag dra isär dem. Så här. Jag går lite närmare. Sådär. Så när det är markerat så här så kan ni ställa dem upp. Högerklick. Objekt. Och då brukar jag ta 90 grader här counterclockwise. Så. Och sen så tar jag fram stycket. Högerklick. Samma sak. Objekt. 90 grader där, counterclockwise. Och så kan jag flytta den. Varför gör jag det här? För att visst, jag skulle kunna ta tag i hörnen och flytta runt. Men risken är ju då att jag kanske ändrar skalan på den ena delen. Vilket innebär då att då blir de ju inte lika stora. Och då ser det lite märkligt ut. Sen kan ni flytta runt det här som ni vill. Nu lägger jag det bara så här. Och sen när man är klar så kan man faktiskt, om ni nu inte kan markera över. Ibland är det, om ni försöker göra copy på de här och lägga dem till exempel en PowerPoint på Google Drive. Så kommer inte det funka för att det finns en säkerhetsgrej där. Och då får ni göra en print screen. Så ta kort på skrivbordet helt enkelt. Och ja, nu sitter jag med en HP, så då är det FN Print Screen som jag trycker på så. Och sen går jag vidare då helt enkelt till min PowerPoint. Det var det.